Det där var C.C. Jones senaste dansvideo. C.C. Jones, den före detta dansstjärnan ifrån Shake It Up Chicago. Jag har inga positiva åsikter om den här dansvideon. Jag ger den definitivt lägsta tänkbara betyg. Ja. Utan minsta tvekan. Ja. Den är ju totalt värdelös. Fan. Jag fattar inte ett piss alltså. Jävla skräp, helt enkelt. Inget kan få mig att ändra ståndpunkt, alltså. Inte någonting. Fan. Skit. Skräp. Ja. Nästa vecka ska jag analysera Jake Ryans nya kortfilm. Jävla skit. Det ser jag inte fram emot alls. Fan. Huvudvärk det får man. Det kan jag garantera. Ja. Fy fan. Usch. Usch.